Det finns ju en destination som alltid tycks toppa solligan. Även i år faktiskt. Därför har vi tagit husbilen hit till Oskarshamn för att ta färjan ut till denna soldränkta ö. Så följ med till Gotland och välkomna till Gång Camping. Gutarnas ö ligger cirka 9 mil ifrån fastlandet och överfarten med destination Gotland tar mellan 2 och 3 timmar beroende på om man väljer snabbfärjan eller om man som vi åker med större fordon, då är det standardfärjan som gäller. Båten ankommer Visby och bara några kilometer söderut ligger Kneippbyen Resort som blir vår bas för vistelsen på Gotland. Om man reser med unga campare som har myror i kroppen så finns här gott om aktiviteter att fylla sommardagarna med. På området så ligger till exempel Vattenlandet som har något för alla åldrar och ett stenkast därifrån ligger Sommarland med ett alldeles eget Lilla Villekulla. Kneippbyen Resort är Gotlands enda 5-stjärniga anläggning. Här kan du bruta på någon av de 300 tomter som finns för husbilar, husvagnar och tält. Dessutom erbjuder man boende i stuga, villavagn eller på hotell. Hela anläggningen ligger högt uppe på klippkanten med en oslagbar utsikt över ett till synes oändligt Östersjön. Här kan man snacka om sommarsemester med extra allt. Gotland är naturligtvis starkt förknippat med keramik och det finns mycket vackert att titta på. Men du behöver inte bara titta, du kan också prova. Här på Etelhems krukmakeri så kan du själv få dreja. För 60 kronor så får du en plats i drejstugan och hjälp att komma igång så att du kan skapa dina egna verk. Och att forma den lilla lerklumpen det är faktiskt inte så lätt som det kanske verkar. Men det är samtidigt precis lika rofyllt som det ser ut. För att lyckas krävs fantasi, tålamod och en gnutta självdistans. Så, färdigt. Nu vet jag keramiker världen över funderar. Hur gjorde han? Men berätta, vad är grejen med krukmakeri och drejning? Det är nog olika från olika människor, men för mig var det nog ingenting som var självklart från början. Jag är uppväxt i det här krukmakeriet så att för mig så var det kanske lite grann som en bondson eller bonddotter som tar över gården. Liksom. Så var det för mig. Men för många andra som är här och jobbar så är det ju så att man har verkligen fått kämpa för att bli keramiker. Det som är häftigt med att vara keramiker eller krukmakare det är ju att man aldrig blir fullärd. Man kan ju inspireras mycket av varandra när man jobbar tillsammans, av kollegor, man är ute och reser eller man får hela tiden tänka lite nytt och det är ju roligt istället för bara stanna upp. Liksom. Men framförallt så gillar jag den här pedagogiska biten som jag har här på krukmakeriet. Att folk får komma hit och öppna verkstäder, att kunna visa liksom, både unga och gamla. Framförallt unga barn som kanske liksom aldrig har sett. Man kan liksom följa hela processen från ax till limpa. Alltså man kan se lerhögen utanför som vi förädlar leran som vi bryter på Gotland här. Och sen så kan man gå iväg med en färdig kaffekopp som man kan handla i butiken. Och just hela den här processen, det är ju rätt ovanligt idag. Att man kan följa en sån, alla moment. Och att förmedla det ger mig väldigt stor glädje. Besöker man Gotland under första veckan i augusti så får man en bonusupplevelse som inte liknar något annat du upplevt. Välkomna till Medeltidsveckan. Under en hel vecka byter Visby skepnad och plötsligt tas alla besökare med på en tidsresa till år 1361. Överallt kan man ta del av konsthantverk, teaterstycken, musik
och gyckelspel. Här bjuder man också på ett storslaget turnerspel där medeltida riddare drabbar samman till gästernas förtjusning. Tro till ej, men här på Gotland så finns faktiskt en attraktion som är mycket äldre än både riddare och ringmur. Lummelundagrottan ligger bara 15 minuter ifrån Visby och är en av Gotlands mest kända sevärdheter. Det hela började för drygt 60 år sedan när 3 lokala tonårskillar blev nyfikna på en bäck som tycktes försvinna in i Kalkstensberget. Just nu så är vi i det vi kallar för Bergakungens sal. Hit kan du komma på 2 sätt. Dels så kan du komma igenom den tunneln som vi gick nu. Men de första som kom hit kom från det hållet. Örjan Håkansson, Percy Nilsson och Lars Olsson hette tonåringarna som gjorde upptäckten och de kom längs det som idag kallas för pojkarnas gång. Så att de kom hit 1948 och så gick de in i mörkret och så då hade de med sig någon ficklampa och lite stearinljus. Och så började de då så smått ta sig vidare in i grottan och efter 2 år, det var då de hittade en spricka i taket och sen så fick de ned en stor sten och bakom stenen där ligger det en krypgång och den börjar krypa, 20 meter lång, bara 19 centimeter mellan golv och tak. Men de pressar sig igenom det där. Lars han brukar säga att jag har så stort huvud så jag fick att lirka lite för att komma igenom. Men han pressar sig igenom och så småningom kommer alltså alla 3 hit in. Och bland annat så fick de se droppstensbildningar som vi har runt omkring oss här. Och det hade de ingen aning om vad det var. Alltså det är ju jättespännande med Gotland för det här är ett gammalt korallrev för 425 miljoner år sedan om vi hade stått här då. Då hade vi stått i ett varmt, grunt, skönt vatten, simmat omkring bland alla möjliga koraller och vad det nu kunde vara, pansar, hajfiskar och sånt där. Men sen så har vi vandrat från ekvator hela vägen hit och på vägen så har det blivit sten. Så idag är det bara fossil som är ihoppressat i princip. Och då är det så att i det här korallrevet så finns det 1000 miljoner sprickor. Och vattnet tar sig igenom dessa sprickor ned i berget och så passerar det berget och på så sätt har den här grottan utvecklats. Så alltså vattnet som har gjort grottan. Men jag tycker det är häftigt alltså. Jag tycker det här med all fossil och den här historien. Man kan ju bara tänka sig 425 miljoner år fram i tiden. Hur ser det ut då? Vad har hänt då? Då blir man ganska ödmjuk alltså, och då tror jag att det här jordklotet, vi styr inte det. Det finns andra krafter här som så att säga är viktigare och starkare och större. Utforskningen av Lummelundagrottan fortsätter och vem vet vad för spännande som väntar där inne i mörkret. Det har varit väldigt intensivt här på Gotland. Jag är väldigt nöjd men ganska trött. Så nu när det är dags för att laga mat så ska jag faktiskt göra det lite lätt för mig. Nu ska vi svänga in här till Emunds gård. På gården så bedriver man högklassig nötköttsproduktion och djuren äter bara foder som är fritt ifrån antibiotika och hormoner. I butiken så möter jag Maud som hjälper mig att plocka ingredienser till den rätt som är både elegant och som bara tar några minuter att laga. Vi börjar med rucola. Ta en riklig mängd utav det. Och så river parmesan och använd gärna den här breda kniven så att du får stora flarn. Och sen salt och peppar. Och så lägger vi på den här goda tryffelvinägretten som vi köpte på gården. Och så avslutar jag med en citron. Jag skär en klyfta. Vill man ha vin så skulle jag föreslå ett italienskt rödvin. Gärna Chianti, kanske Brunello. Jag har faktiskt med mig en flaska från förra säsongen utav Gång Camping när vi var nere i Italien. Så, hade du varit här nu så hade jag haft förmånen att få bjuda dig på carpaccio med rucola och gotländsk tryffelvinägrett.
Programmet är slut för den här gången. Gotland har levererat. Men vi fortsätter vår resa. Jag hoppas att ni hänger med oss. Så se oss i den här kanalen eller så syns vi ute på vägarna. Färjetrafiken till ön sköts av Destination Gotland. Vi drejade hos Etelhelms krukmakeri. Första veckan i augusti är det medeltidsvecka. Besöket i underjorden gjordes vid Lummelundagrottan. Middagsingredienserna köptes hos Eimunds gård. Och under vår vistelse bodde vi på Kneippbyn Resort.